Ja, hej Idre. Du är ju chefskock här på Sushi Heaven i Västerås. Första juli så kommer det ju att bli en lag att man inte får röka på uteserveringar. Och ni kommer ju ha en uteservering här i sommar. Vad tycker du om den? Ja, jag tycker det är jättebra för lagen. Men för att vi serverar på från sista aprilen, vi serverar på uteservering. Men efter juli vi stoppar med den rökan. Vi följer med den lagen. Det är jättebra för miljön. Mm. Vi tycker så. Ja, och vad tror du dina kunder kommer att tycka då? Ja, men jag tror vi varans kunder förstår för att den lagen. Men vi säger så, vi stoppar på juli, från juli, vi stoppar med den lagen. Inte röka, för uteservering. Därför vi följer med lagen, vi säger så, för gästerna. Ja, tack så mycket. Men tack själv. Ja.